God morgon alla goda, glada, trevliga människor denna torsdag morgon. Klockan är 07.26. Solen skiner där ute och det är så fint ute. Det är så fint där ute nu idag. Och det är bara 2 minusgrader så det är kanon. Kan inte bli bättre. Jag har fått ett brev från Mikael i Bergslagen. Han skriver angående det här med medaljen och så vidare. Han skriver följande. Varför och tack AN. Fan, ögonen rinner på mig här. Mina ögon de rinner hela tiden. Jag fattar inte varför. Jag ber om ursäkt, jag ska fortsätta här. Hej på dig kära Hasse och tack för dina vänliga ord om mig. Men det är helt klart AN som ska få den medaljen för hon är klok och skriver så träffsäkra brev. Det är hon som inspirerat att våga skriva framförallt till dig och uttrycka mina åsikter offentligt och inför människor jag inte känner eller någonsin kommer att träffa. Att få en sådan inspirationskälla från en människa som man aldrig träffat borde alla få uppleva. Vågar hon, då vågar jag. Och jag tror att fler skulle upptäcka hur skönt det kan vara att uttrycka sina åsikter inför andra för man har ingenting att förlora. Jag var själv tveksam i början, men det var skönt att sluta vara anonym och bara förklara att det här är jag. Det är inte lätt att ta det steget för alla, för många tror att de har så mycket att förlora. Men det man förlorar är ingenting mot vad man vinner. Man läser otroligt mycket om sig själv och de runt omkring och upptäcker vilka som är ens riktiga vänner. Det som fick mig att ta steget att sluta vara anonym, vilket är ett tag sedan, var att en av dina följare visste vem jag var. Så då var det lika bra att kliva ur garderoben. Skriver han här. Det var han som skrattade, inte jag. Nej, inte i den garderoben, vice sheriffen. Tro mig när jag säger det, att man växer som människa när man vågar säga vad man tycker, för det har jag fått uppleva. Och när man får den känslan, då stärks man i sin uppfattning och vågar stå upp för sina åsikter, vilket inte alla vågar göra. Här har ni en som aldrig någonsin kommer att backa utan jag kommer alltid att stå upp för mina åsikter även om någon tycker helt annorlunda. Men jag kommer alltid att visa respekt för den personen så länge de kommer med fakta eller har respekt för att man kan tycka olika. Gör man inte det, är man då bättre än de som inte visar respekt? Ställ dig den frågan både en och flera gånger. Det finns ett jättebra ordspråk som lyder. Skit i andra och sköt dig själv. Idag så finns det en konflikt i det vi kallar våran tuberfamilj. Och efter jag har kollat upp vad som hänt så vet jag var jag står. Jag kan ha fel men nu tycker jag så här. Och det är bara att gå in och kolla vad jag har. Kolla vad jag har kommenterat. Jag står för den ena parten nu när jag har gått igenom vad som sagts och fortsättningen pågår. Hoppas att det snart lugnar ner sig och att den ena parten lägger ner och förstår vad han sagt. Men ni kanske förstår att jag står på Kristus sida i den här konflikten. Det finns säkert andra som tycker tvärtom. Och så vart, det är redan rätt att göra så. PS, kära balkongmannen, vi alla måste hålla ihop och respektera varandra alla dagar i veckan. Att bli arg är bara en sundhetstecken. Att inte ha en åsikt eller feghet och vara rädd för att lösa ett problem. Vi har tyckt väldigt olika ibland, men vad spelar det för någon roll?
Vi accepterar varandra fortfarande. Verkar du eller jag ha någonsin trots våra olika åsikter kasta skit på varandra, och det kommer vi aldrig att göra. Så mycket litar jag på dig, gubbjäkel. En jäkla tro kram från hjärtat av Bergslagen till katten, och en liten till dig, Hassemannen. Tack så mycket. Men den här gången skickar vi alla våra kramar till alla våra underbara AN, för hon är värd alla medaljer i hela världen. Ja, vad säger man? Ett så fint och underbart brev, Mikael. Du är ju lika duktig, och jag har ju sagt det, att du är precis lika duktig som AN. Så det är ju inte det som skiljer er åt, det var det att hon har började tidigare, och som du själv antydde här, och sen har hon skrivit många mer brev. Om man nu skulle ha en vågskål, menar jag, så var det väl det som vägde över, som jag tyckte var det som avgjorde. Men innehåll och så tycker jag ni är lika duktiga båda två. Jag tycker verkligen det. Ni är fantastiska att skriva. Du är med mig, Mikael. Och jag håller med dig, vi har inte alltid samma åsikter och tycker inte samma, och så ska det inte vara heller. Vi ska ha våra egna åsikter och stå för det. Och jag lovar att vi ska inte bli ovänner på något sätt. Vi ska respektera varandra och säga vad vi tycker och tänker, och så är det bra med det. Det är ingen som gagnar så att man bråkar och slänger skit på varandra. Det blir bara väldigt otrevligt, och det luktar illa också. Så du har så rätt vad du säger, Mika, tycker jag. Och du är en underbar människa. Jag tycker du är helt fantastisk att lära mig känna. Jag är så glad att jag får lära träffa dig. Jag träffar har vi inte gjort, men lära känna dig. Och kanske en dag hoppas jag vi ses. Men du är otroligt fin kille, alltså. Och jag håller med dig med all den här skitkastningen som vi pågår. Jag hoppas det lägger sig. Med dessa ord så önskar jag dig, Mikael, en riktigt fin torsdag morgon. Och fortsatt fin dag, naturligtvis. Och var rädd om dig, och så hörs vi och ses vi på nätet och på Skripens sida. Tjingling.